Ursäkta, nu på torsdag firas dricka en öldagen. Är det någonting ni tänker fira? Nej, tyvärr, det kommer inte att hända. Ja, ni gillar inte öl. Nej, jag älskar öl. Men ni ska dricka en öldagen och det har jag aldrig gjort. Jag dricker utan undantag alltid flera än en öl. Ja, det där. Herregud, han blir torr i munnen av att stå och snarla så här, mitt, så här på morgonkvisten med herr redaktör. Ja, nu ska jag bara ta en och sen får jag ta en till och så tar jag en till och så tar jag, vet aldrig, man vet aldrig när det slutar. Och var man vaknar. Det är härligt!